Charlotte här. Idag är det dags för intervallstege. Intervallstege är ett fantastiskt sätt att träna både kondition och snabbhet. Dagens intervallstege består av 6 intervaller med 30 sekunders vila emellan. De 2 första intervallerna är 3 minuter, de 2 andra intervallerna är 2 minuter och avslutningsvis har du 2 intervaller på 1 minut. Glöm inte att öka farten ju kortare intervallen blir. Lycka till!